Hej och välkomna till en ny Vlogmas-video. Jag heter Sanna och jag går förskollärarprogrammet i Gävle. Jag bor i Borlänge och varje dag i december så lägger jag ut en video. Jag står just nu på parkeringen till Jula. Jag måste ha bubbelplast. Jag säljer ju massa grejer på vinter. Nu har jag sålt min lilla kamera. Men jag ska ha bubbelplast. Jag ska ha strepsils för Andreas är hemma och har ont i halsen. Lilla bubben. Och så ska jag hämta hans paket på trumpeten. Och jag vet inte om de har strepsils och sånt. Bafusin. Så jag ska, för alltså allting är åt varsitt jävla håll. Jag vet inte om man ska chansa. Finns det inte där, då lär jag åka till typ Ica Maxi. Och då lär jag åka tillbaka. Men jag orkar inte kräma mig ner här till apoteket. Jag hatar att åka här nere i norra Backa. Så men jag ska byta bubbelplasten först. Sen hemma äta lunch, sen har jag föreläsning. Så här ser en skoldag ut. Om man pluggar på distans. Då är man överallt annat än i skolan. Jag hittade inte bilen. Jag gick för långt till höger och jag står till vänster. Vi åker till trumpeten och kollar. Vi provar. Annars får det fan bli Ica Maxi. Nu är jag utanför Ica trumpeten. Oh, jag glömde ju sax. Jag har ju med mig tejp så jag kan tejpa ihop mitt lilla paket, men ingen sax för bubbelplasten. Så jag har sålt kameran. Jag har redan fått in pengarna på Tradera och jag har inte ens skickat grejen. Det trodde jag inte. Fuck. Kommer jag in i den här då? Och så är det här med bilolyckan. Vi vart ju påbackade när vi åkte hem från Gävle. Det finns en video om det. Jag fick ju ont i nacken och jag har ju en tidigare bilolycksskada i nacken. Så att jag fick ont i nacken direkt, uppsökte akuten och allt sånt där. Jag kommer få drygt 3 och 4 för det. Så anmäl alltid till försäkringen och sånt. Ja, det blir bra. Nu vi går in, men vad i helvete? Vi går in och lämnar det. Andreas vill ha monster, vi ska ha strepsils. Andreas har ett paket här. Förhoppningsvis har de strepsils. Alltså virret. Jag gick in dit och bara jag har en QR-kod till Postnord och han bara, vi är inte Postnord. Jag bara, nej det har ni inte. De har ju liksom en Postnord-del med så här kuvert och den där värderade kuvert och skit. Men de har ju fan inte Postnord. De hade strepsils. Men då kan vi åka till Coop Forsa i alla fall. Behöver inte åka till Ica Maxi. För nu har jag strepsilsen. Monstern. Ja, jag glömde ju hans jävla paket också. Det var ju liksom hela anledningen till varför jag ens skulle till trumpeten från första början. Annars så är vi aldrig här. Det är liksom Coop Forsa eller Ica Maxi. Så jag fick gå in igen och hämta den. Men nu ska jag bara lämna paketet. Jag tror jag var ute och snurrat i en halvtimme, 40 minuter. Nu är jag väl klar. Har jag gjort allting nu? I don't know. Vi åker hem. Jag är hungrig. Alltså det är så mycket nu. Jag kom precis upp. Och bara. Ja men min monster den är ju borta. Jag köpte inte mig och inte Andreas. Nu går han ner och tittar om den ligger kvar där. Och så glömde jag stativet också. Och nu fumlar jag med alla grejer. Jag har tappat ut
lite grejer ur verktygsskåpet och grejerna på bordet. Yes! Fan. Stackarn.